Det kanonligt, det blev en nöt att knäcka på er som till slut. Mm. Hur ser du på matchen? Ja, alltså det är inte... Såna här matcher är inte lätt. Alltså det finns inga, ingenting som hjälper oss. Inga hängslen, inga livrammar, sådär, skyddsnät, vad man nu kan hitta på. Utan det ska bara vinnas. Och när vi kommer från insats efter insats här så... Så är det är en speciell situation så, och de kommer ut, har haft ganska mycket problem tror jag under veckan, får ihop ett lag, får en skada direkt, det som händer där med läppen. Och kom du under, jag kan pausa, och sen så gör de mål på det och får då den här energin som hjälper dem ytterligare. Och... ja, vi fightas tycker jag i första halvlek, men vi är inte rätt på det. Framförallt inte defensivt tycker jag, men också delvis offensivt. Det är väldigt, väldigt statiskt och hackar. Sen sa vi det redan innan att det som ska kunna vara skillnaden i en sån här match, där vi måste vara oerhört noga från bänken, det är att vi har... väldigt, väldigt bra spelare där, och framförallt i förhållande till motståndet då, som vad jag tror de hade två reservmålvakter och tre utespelare. I och för sig bra tre utespelare, men där kände vi att där måste vi göra rätt saker för att utnyttja den konkurrensfördelen. Och det blir ju till syvende och sist då att Nabil och Sebastian är två avgörande delar för att göra målen, och sen så kommer Tarik in och lyfter spelet ytterligare på det, så att det vinner till slut en jämn match åt oss. Och ja, det var bara jätteviktigt att vinna såna här matcher, och sen nu lägga den åt sidan och återhämta oss och på det här tisdag och onsdag och förbereda oss inför cupmatchen. De som gör flest mål får ofta flest rubriker. Hur ser du på en sån som Nabil som går in och två klassavslut? Ja, det är precis. Det är bra. Jag behöver inte säga mer egentligen, för det var det. Bra sista passningar in också båda gångerna, både inlägget och frispelningen så, men sen ska det in också, och det jag tyckte var kraftfull första nick och perfekt precision i andra, så nej, bra, jävligt bra gjort. Ni är ju mitt in i ett dubbelmöte i Europa, och så får ni med de här tre poängen nu. Vad lämnar du Eskilstuna med för känsla? Att jobbet utfört egentligen, och att vi fick slita hårt för det, och att vi sliter, och det vill säga, det är lätt att bara ta det för givet, men alla som kommer hit idag på läktaren, det är så viktigt. Det är så viktigt för oss när vi kanske inte har den här energinivån där vi briljerar och vi har väntat på den här matchen i 10 dagar och så, utan att kämpa och kämpa och kämpa i varandra situation, och då får den här hjälpen är, ska jag säga, ovärderlig. Till och med nere nu när vi spelar cupmatchen borta så var det väl en, jag tror de räknat till 52 stycken, men de hördes alltså. Så också där tog viktigt. Så det kommer jag tänka på i bussen på vägen hem. Och sen så kommer jag samtidigt ha ett öga på analysen inför torsdag.